Åh, min mamma jobbar. De är jättestolta. De rekommenderar alltså till lärarna. Alltså, kom, min mamma jobbar på den här restaurangen. زن مثلا بیکار به خونه بشینه فایده نداره دیگه. بعد وقتی فعالیت داشته باشه، پیشرفت داشته باشه، برای خودی هم خوبه، برای اطرافی هم خوبه. Jallatrappan startade som ett arbetsintegrerande socialt företag 2010. Det fanns väldigt många kvinnor som var osynliga egentligen kan man säga i Rosengård. För vi fick bygga på det som fanns, av den lilla självkänslan som fanns. Och det var i sömnad, matlagning och städ. Det hade man gjort hemma, så det kunde man lite av. افغانستان که بود مثلا تو خانه بودیم پیشرفتی بود صورت نداشتیم همش جنگ بود طالبا داعش Hur ska man få människor liksom att leva i fred för alla människor att känna sig behövda att skapa verksamheter som inte bara handlar om att tjäna så mycket pengar som utan handlar om att vara nöjd med sitt liv och få ett anständigt liv och få arbetsgemenskap. Jallaterapi آشپزخانی است که فعالیت زیاد دارن. انواع مربا، انواع خورکی ها، افغانی، عربی، سوئدی، دیگه شیرینی، کیک. خودم پیشنهاد کردم امرای انلگری مفتو مره میخواییم یک جای یا برک دیگه یک جای کار بر ما پیدا کنیم. باز اونا مره در یال تراپ معرفی کردن. من خودم کار میکردم بچیم. Vad skönast om att jag missar på i hodem på din förra året så jag tänkte på att läsa kock och det var ett år så jag läste den och blev godkänd för att jag innan så jag har grunden därför det var mycket lätt för mig och jag har letat efter jobb det var Kristina som jag har träffat henne och hon har tagit mig in i alla trappor. Så jag är jätteglad och jag är jättetacksam för henne. Började var det 6 stycken. Nu är vi ju liksom 45 anställda. Då har vi ungefär 100 kvinnor in varje år som halva dagen arbetar teoretiskt, jobbar med branschsvenska, också att förstå liksom samhällets rättigheter och skyldigheter och så. باز اینجا کام آدم دیگه بر ما یک ذره مشکل بود که زبان بلد نبودم زن امایت میشه همی که طرفتار زنای هن و سین ده میکه کنگ امپاومنت و سترکه دم و لیکسم اپمرکسامه واریه لیتت فرمستگ و سو فینس اینگن گرنس ده یتی ویکتیت هر اصلا هر ای سوریه اینگن گرنس Vad du vill du kan göra, vad du vill, så var du vill jobba så du kan jobba. Och med vad är det som bara i praktik ber med korpa idag? Min dröm först alltså blir en bra kock till framtiden och laga mycket mat och bli jätte alltså kändis. Här handlar det om solidaritet, här handlar det om allas lika värde. Vi fokuserar alltid på vad människor har gemensamt, inte vad man kommer ifrån, inte vad man har för kläder, inte vad man har för hudfärg, utan vi är här tillsammans nu och vi vill framåt och vi vill göra någonting tillsammans. كل النساء اللي اجداد بالسويد لا يحسن روحهم انه هنا ماكو شغل لا اكو بس انتي اسئل هذا الشيء